Vad säger du? 2-0 mot Norrby borta på förhand. Tuff match. Men vi gör jobbet och vinner med 2-0. Ja, jag tycker att vi kontrollerar nästan hela matchen. Vi gör det riktigt bra. Vi har 2 fina mål. Och vi spelar en fin fotboll. Så 3 poäng borta, det är riktigt skönt. Vad säger du om inledningen av matchen? Det kändes som att det var lite så här småhetsigt. 3 gula kort efter första 15 var hetsigt. Jo, men det var det lite. Vi visste att de skulle gå in tufft de första 25 minuterna. Men jag tycker att vi löser det bra. Vi tar som sagt över matchen sakta men säkert. Du sa att du var supertrött nu. Alltså, vad säger du? Liksom, var det mycket springer för din del? Ja, det är mina första 90 minuter på ett bra tag. Så kroppen är riktigt trött nu. Another important victory because obviously there's teams chasing us and we're chasing other two that are in front of us. So very important win and another game that's not easy because all credit to Jönköping last game we played. Yeah, they're a good team. A little bit unlucky with the momentum. Tough game. This one the same thing. Tough game. And to be honest, there is no easy games in Superettan, especially now that we're coming close to the end. Last 10 games now coming. So very, very important 3 points and a great performance by the boys.